Jag är i prinden, intelligenta värktabletten mot värk och feber är en effektiven. Smärtstillande, febernedsättande, jag är prene, helt enkelt intelligent. Jag har antiinflammatoriska egenskaper, bra på muskelvärk, ryggvärk och leverk. En i pren, 400 milligram, hjälper oftast bättre än två receptfria tabletter med paracetamol, till exempel Alvedon vid huvudvärk, mensvärk och tandvärk. Jag är i pren, den intelligenta värktabletten. I pren söker själv upp var du har ont.